Mitt namn är Sara Kinnvik och jag är 22 år gammal, tävlar för MM Sports Team. Och idag så tänkte jag att ni skulle få följa med mig på mina 5 toppövningar för rumpa. Vi ska börja med den här maskinen som är för abduktorerna, alltså utsidan av rumpan. Framförallt är det en väldigt bra maskin att värma upp med, men även att avsluta passet med för att verkligen pumpa ut det sista. Vi går över till övning nummer 2 och den här ska vi köra i smittmaskinen. Det är hip thrusters som är i princip den bästa övningen för hela rumpan skulle jag säga. Tänk på att trycka ifrån från hälen och när du är i toppläget att det är rumpan och ja, delvis hamstrings som ska spännas. Att man inte använder sig av till exempel ryggen för mycket för att då är det väldigt lätt att du får onödigt tryck i den och det blir väldigt jobbigt att fortsätta med onödig pump i ryggen. Tredje övningen är utfallssteg. Man kan även köra det med utfallsgång såklart, men idag så vill jag köra även denna i smittmaskinen för att verkligen få fokus på rumpan. Viktigt att tänka på då är att placera foten lite längre fram än 90 grader. Vi är inne på fjärde övningen nu och den behöver man en hantel, ganska tung hantel eller en kettlebell för att det är en variant på goblet squats kan jag säga. Sumo squats med hantel. Och då står vi väldigt brett i fotplaceringen. Fötterna pekar utåt, eller tårna pekar utåt. Rak i ryggen, och ner och upp. Ganska simpelt. Sista övningen för att verkligen bränna ut det allra sista som finns kvar i rumpmuskeln kommer vi använda oss av gummiband för att få en väldigt statisk träning. Att man spänner sig hela tiden, både på ut- och tillbakavägen. Så vi ska göra utfallssteg åt sidan så långt ut man kan gå. Och håll tillbaka så gott det går på tillbakavägen. Denna övningen, lik den första, skulle man lika gärna kunna värma upp med. I och med att det är ungefär samma övning som träffar just abduktorerna. Och ger en väldigt bra cirkulation i hela kroppen och benen överlag. Man blir väldigt varm. Då har vi kört igenom dessa 5 övningarna som enligt mig är de 5 bästa basic övningarna för att bygga en bra rumpa. Vi började med hip abductor, sen körde vi hip thrusters, utfallssteg, goblet squats med hantel och slutligen en övning med gummiband, utfallssteg åt sidan. Hoppas att ni får ordentligt med träningsverk efter det här passet och så ses vi i nästa video. Tack för mig!